mätta och glada och alla är här. Vad kul. Jag tänkte säga att vi trendar på Twitter. Woo! Så fortsätt med twittrandet. Titta här, jag tror det är det som händer här. Jag vill också säga att i eftermiddag kommer vi avsluta med att vi har bjudit in eller kommer välkomna på scenen Anna Troberg att kommentera den här domen som kom i veckan, som säkert alla har varit engagerade i. Så att vi har inte tappat den. Det var ju bara att det kom väldigt tajt in på programläggningen. Så att vi tar en kort skiss kring det på slutet av dagen. Det tror jag att vi alla välkomnar. Nu ska vi köra 3 presentationer, 30 minuter. Och först ut är Thomas Hillman som är doktor i pedagogik och Alexandra Weilenman som är docent i tillämpad informationsteknologi. Välkomna! Ja, det där var en liten trailer kring vår presentation. Vi hade egentligen en spännande hissmusik i bakgrunden, men den försvann tyvärr, så den missade vi. Sen insåg jag i morse nu att det här kanske egentligen är ett sjölejon tekniskt sett. Så att, jag hoppas att det inte sitter någon säl eller sjölejon i publiken som känner sig nu lite förolämpad. Pälssäl, herregud. Vilken tur vi har en naturhistoria. Ja, vad bra, då var det inte så pinsamt som jag trodde. Hur som helst, jag heter Alexandra Weilenman. Det här är min kollega Thomas Hillman. Vi jobbar på Göteborgs universitet. Vi har under flera års tid arbetat med att studera besökarnas användning av mobilteknologi på museum och kulturinstitutioner. Och som ni ser på den här första, eller bilden i bakgrunden här, den är från Universeum. Så ser ni att vi har hållit på med det här projektet under några års tid för telefonerna. Det är en äldre sån här flip-modell av telefonerna här. Så det här var nog från 2007-2008 någonting tror jag, som vi började göra studier på museum för att se vad besökarna gjorde med den teknik som de hade med sig in själva. Alltså inte vad tekniken som museerna tillhandahöll, utan telefoner och kameror och så som man hade med sig när man kom dit då. Och det här har vi lite andra bilder här från andra studier som vi har gjort genom åren. Den längst bort där är från Universeum också, när vi testade ett verktyg, en prototyp för redigering av live-video. Så att besökarna, när de är på museet, skulle kunna klippa ihop en egen liten film tillsammans när man är på plats och sända ut den direkt så att man når en publik samtidigt då. Så det gjorde vi en liten, jag vet inte om det är någon från Universeum här som kanske var med på den tiden. Och det andra är också lite bilder från olika fältstudier som vi har gjort då. Men om vi ska, som sagt, vi har hållit på med detta i många år så vi har väldigt mycket att säga, men vi har försökt koncentrera det till några saker här idag då. Och det allra mest centrala slutsatsen tycker jag av våra studier som man kan se är hur den här teknikutvecklingen har de senaste åren har lett till att vi ser ett ökat fokus på att dokumentera en upplevelse när man är på museum eller någon annan kulturinstitution. Så att det handlar inte bara om att delta i den upplevelsen och att liksom vara där och uppleva det, utan det handlar också om att dokumentera och dela med sig av den upplevelsen. Och då kan vi se hur besökarna växlar, och ibland så blir det lite konflikter emellan de där två uppgifterna, så att säga. Så det är någonting som vi har tittat på, hur det går till i praktiken då. Jag tänkte säga lite om hur vi jobbar med de här studierna.
när vi tittar på det då. För det är också lite som metodutveckling kring detta. Hur kommer vi åt vad besökarna gör med sina egna maniker då? Så att vi försöker att fånga detta både på platsen, alltså där det sker ute på ett museum eller ett science center eller vad det kan vara. Att vi vill liksom fånga interaktionen där. Och sen så försöker vi också titta på vad den lämnar för spår då, på nätet och på sociala medier på olika sätt. Så vi har försökt ta fram, om det är någon forskare här som är sugen på detta, så har vi försökt ta fram ett litet ramverk kring hur man kan komma åt de här situerade sociala mediepraktikerna då. Så ser ni här att vi har jobbat, här är Beata, vår doktorand, som har varit mycket på naturhistoriska. Så vi har gjort mycket fältarbete på platserna, så att vi gör observationer, även videofilmer ibland, tar mycket fältanteckningar och bilder och så, för att fånga vad som händer på plats. Och sen så jobbar vi också med olika online-metoder, för nu är det ganska enkelt att ta ner ganska stora datamängder lätt. Men då är frågan sen hur man ska bearbeta dem och analysera dem. Det kan man göra liksom dels ganska detaljerat och titta på innehåll, men också titta på större sammanhang och liksom nätverk mellan kontakter och så. Och relaterat till detta så kan jag säga då att vi har fokuserat, i alla fall när vi började där, den bilden jag visade från universitetet, då fanns det inte, Instagram fanns inte helt enkelt. Så att då var det ju, Facebook hade ju börjat komma igång där som den platsen där människor delade bilder med andra. Men det var ganska svårt att komma åt det, för att det var ju ofta ett stängd plats. Så det var, för oss som forskare så var det svårt, och även för de som besökarna som laddade upp bilder, de fick ju inte så stor spridning på de där, utan det var bara i sitt eget lilla nätverk då. Men när Instagram kom så blev det ju möjligt med hjälp av det här med att många hade öppna profiler till att börja med, och sen var det också hashtaggarna som gör att man kan nå en annan publik, att man kan komma utanför sin egen lilla vänkrets då. Och förstås även för oss som forskare så var det ju väldigt lyxigt att kunna lägga vantarna på allt det här materialet som blev tillgängligt mycket enklare då. Så att det är det som vi har jobbat med mycket, att titta på hur Instagram används i sociala, av besökare i olika sammanhang. Och det har blivit ganska stort nu på museer som vi ska visa sen. Men jag tänkte vi visa lite mer konkreta exempel av vad vi har sett. Så jag ska börja med ett och så ska Tom berätta lite mer detaljer sen. Och vi har ju skrivit artiklar om flera av de här sakerna, så att om ni är någon som vill ha lite mer detaljer sen så kan ni gärna fråga oss om det. Men en av sakerna som vi tycker är lite spännande, som vi tänkte var intressant idag när det är många, många som jobbar på museum och med att producera och designa utställningar och så, det är att någonting som vi har sett är ju att besökarna skapar ju också en slags, alltså man kan säga att de bygger en egen samling. De jobbar med det material som tillhandahålls av museet, och så bygger de upp någonting eget då, som de lägger upp och visar som någon slags minne från sitt besök. Så det här första här är från Naturhistoriska här i Göteborg. Eller båda är faktiskt det. Men det första där är en av dem som vi studerade, som gick runt och tog lite olika bilder där i däggdjurshalen och sen satt ihop ett eget, eller publicerade ett antal bilder i en serie då, och skapade själv en samling kring kattdjur. Och använde också en hashtag cats för att liksom samla de här under när han publicerade dem på nätet då. Så det här är ju ett sätt att för en besökare att plocka ut olika saker ur utställningen och välja att det här sätter jag ihop till liksom min bild från det här, från den här utställningen. Och det fanns massa sådana exempel, att folk fotograferade roliga skyltar eller äckliga saker eller allt möjligt. Så att, det var ett sätt för besökarna att omskapa och jobba med det material som finns. Och det andra exemplet här är från en besökare som vi intervjuade sen efteråt, som sa att han hade redan från början när han kom till Naturhistoriska en idé om att han skulle göra något slags skräckkabinett. Och gick runt aktivt då och letade efter bilder som passade för detta. Så att man kan ju titta både på motivet, att motivet är valt utifrån det, men också sen att han har arbetat med filter och liksom, själva fotoredigeringen är också ett sätt att skapa någon viss känsla i den här bilden då. Så det är också ett sätt att liksom leka med utställningens innehåll på olika sätt. En annan grej som vi har upptäckt och som är ganska intressant är
just förhållande mellan folks fysiska spår, de trajectories de tar när de besöker en museum, och de spår de lämnar, de trajectories de lämnar online. Och vad vi har gjort är att vi har följt folk på plats för att se hur de besöker och vad de besöker och var de tar bilder. Och sen har vi kollat på de bilder online för vad de visar världen och kollat på ordningen i dem. Alltså vad är den sequentiality i den? Och den som man säger som är ganska intressant är att den samlad sekvens av bilder som dokument av besöket liknar inte den spår de har på den fysiska plats. Och det finns en intressant egenskap i de flesta av sådana här sociala medier som Instagram är att när man har en flöde, det går inte att redigera flödet efteråt. Så det går inte att ta bilder och omorganisera dem. Och det gör så att man måste faktiskt organisera den narrativ man skapar genom flödet på plats. Så man ser en ganska rårig spår på plats när man kartlägger den. Man ser att folk återvänder till samma ställe flera gånger. Man ser att folk letar efter vissa objekt. Och så museibesöket ändrar sig på något sätt. Alltså det blir inte någon slags linear trajectory genom museet. Det blir en mycket mer letande projekt. Och man kan säga att det är kanske intressant för museer att tänka på, för att den visar en viss engagemang med utställningar och med materialet. Och det är också den extra uppgiften av att dokumentera på det sättet, skapa möjligheten till att besökarna engagerar sig längre i museet. Alltså det tar tid att göra detta. En annan grej som den aktivitet drar in till museibesöket är att det händer live. Och eftersom det händer live, folk har kontakt med en online publik som de interagerar med när de är i besöket. På något sätt har man liksom virtuell besökare som följer med den fysiska besökare när de följer dem. Och det här är en utdrag från en interaktion mellan en besökare och någon som följer dem online. Och en intressant grej att titta på här är också att den händer på både Instagram och Twitter. Och den är en väldigt viktig sak som vi har sett, att folk när de tar ut mobilen, mobilen i sig är plattformen. Så och plattformen har massa olika modalities på sig. Det har Snapchat, det har WhatsApp, det har liksom Instagram, Twitter, Facebook. Så om man bara kollar på en, man missar en massa, för att folk har samma vän på olika nätverk. Så här har vi en Instagrammare som postar en bild av en orm som säger ormen är död och innanför glasskiva får ändå panik. Hashtag fobik. Sen postar hon en skelett på en orm och säger det som jag alltid sagt. Gör med fler än fyra ben ska man akta sig för. Hashtag tigerpyton, hashtag orm. Och sen en av hennes Instagram-följare svarar på Twitter och säger antingen sluta användaren att Instagram äckliga ju, eller som kommer jag att avfölja, just say. Och den har en enormt effekt på den besökares trajectory på museet. För efter den punkt, den besökare bestämmer sig att engagera sig med gulig och söt grej istället för äckliga grej. Så sen har man en massa sådana gulig ju en bild på en säl, endast för den person, och sen hon postar på Twitter också så att hon får meddelanden, och den besökare, den online-följare skriver adrenalinskakig, för inte säkert hur den kommer gå. Och sen hon postar grejer som ugla är söta, randiga djur är fina djur. Alltså det finns andra online-personer som kommer in och säger grejer som hur är en ugla söt. Så den attraherar väldigt många folk, den interaktionen. Så det är ganska intressant att den utbygga besöket socialt på det sätt. En annan viktig grej som vi har tittat på nyligen är hela selfie-fenomenet och vad den betyder i den här sammanhanget. Och en viktig grej är museum selfie, som jag är säker att många vet om. Att i januari det finns en dag där museum över hela världen uppmuntrar deras besökare att posta med hashtaggen museum selfie. Så det intressanta är hur uttrycker sig besökare med hjälp av selfies.
Och vi har gjort en analys som kallas Big Data Analys, där vi har tittat på museums, alltså bilder som är taggat Museum Selfie, och med hjälp av en kollega som är väldigt duktig på algoritm har kollat på ansiktsigenkänning, och han har skrivit en algoritm som kan detektera om det är en mänsklig ansikte eller en kunstverk eller objekt. Så vi kan säga att de flesta besökare som postar Museum Selfies postar bilder bara av sig själv. Och en mycket mindre del postar bilder som är en selfie som den enda ansikte är ett kunstverk eller en objekt. Sen det finns en tredjedel som postar slags båda ansiktstyper i samma, och sen 7% i spam. De intressanta kategorierna är de här två. Så vi ska kolla lite på hur det ser ut. Alltså, man kan säga att man försöker skapa en selfie med båda objektet. Man gör ganska intressanta grejer med själva konstverk. Och det finns den sammanhang där man tar till exempel en skulptur och försöker visa att den är. Den tar selfien själv, och det finns lite meta-selfies där man visar en bild på en konstverk som tar en selfie. Och det finns flera användare som, det finns en trope där de ritar på den selfie de har tagit som det var konstverk själv av en konstverk som tar en selfie. Och så det finns många steg i den. Och man kan säga här, sån här är som typisk där man har båda ansikter av besökare och konstverket. Och där är det väldigt mycket man hånar vad det finns i konstverket. Det här är min absolut favorit. Alltså, jag tycker det är briljant. Och man interagerar på något sätt med materialet. Och det är det som är intressant. Och mycket av retoriken kring selfies är att de är trivial och insignifikant eller dumt på något sätt. Men det intressanta med här är att vad det visar till mig och till oss är ett stort engagemang med objekterna i museet. Alltså det tar energi att håna en konstverk. Att försöka göra en skulptur till en skulptur som tar ett selfie. Alltså det finns någonting i den förhållande mellan besökarna och konstverket eller objektet som är intressant och är inte helt trivialt. Och det finns massa frågor kring vad de försöker gestalta i den, i bilderna. Och liksom. Man kan göra mycket analys på det. Så jag tänkte gå igenom de huvudpunkterna vi har gått igenom riktigt snabbt här. Det är att den intressanta för oss i alla fall, och jag tror för många i den världen, är besökarnas egna drivkraft att fotografera och dela innehåll från sitt besök. Den teknologi och den praktik av social fotodelning, den utökar räckvidden för museets innehåll, både om tid och både om plats. Den skapar möjligheter för besökarna att omskapa och omorganisera utställningar. Och det är väldigt intressant, just det, och vi har skrivit en del om det. Och i takt med att de digitala verktygen utvecklas förändras möjligheterna för besökarna att skapa sociala mediesouvenirer, kan man säga. För praktiken av att ta bilder på museibesök i sig är inte ny. Alltså och praktiken av att shoppa souvenir från en besök är inte ny. Men just den social dimension som vi hittar här, och den live social dimension, är ganska ny och ändrar mycket. Jag tänkte visa det här, visa vår publikationer. Den enkla sättet att komma åt, de är säkert att bara googla vår namn. De finns på flera hemsidor, och de är för mesta del, det finns open access varianter av texterna, som, så de går att hitta. Tack så mycket. Tack. Och avsiktligt pratade ni bara 20 minuter, så det ska finnas mycket tid för frågor. Så nu har vi chansen. Har vi några frågor? Ska vi lägga oss ut? Får jag ställa? Ja. Hej, Elmogren heter jag. Och jag är just en sån där forskare som sitter här med en forskarkollega och forskar om ungkulturarv. Ja. Var det någon pakt ni gjorde från början?
Fråga, jag bara repeterar frågan för filmens skull. Inspelningens skull. Från en forskare till en annan forskare. Hur fick ni tillgång till det här materialet som ni visade de här personerna, deras Instagram, deras Twitter, och kunna intervjua dem sedan? Menar du då tekniskt hur vi fick reda, eller etiskt, eller vad det? Jag menar egentligen både tekniskt och etiskt, men ja, så gärna. Köra. Ja, så de som vi har intervjuat har vi faktiskt kontaktat genom Instagram. Genom att kommentera på deras bilder. Det har vi rekryterat genom. Och såklart, de personer har vi fått etiskt tillstånd genom en ganska vanlig process av att ta consent forms och hela grejen. Men de som vi har inte träffat personligen och sen använder deras bilder har vi kontakt också genom att kommentera på bilderna och skicka consent-blankett. Alltså, vad heter de? Vid publikation så gör vi det. Ja, vid publikation. Det finns en sån gräns liksom att de är offentlig bilder. Jag vet inte vad det betyder längre. Men, men alltså, vi har tagit ställning till att vi gör såna analys på mönster till exempel och titta på bilden, men när vi går ner på en individnivå och börjar använda på en individnivå och börjar publicera om individer, då tar vi en etisk, en mer stringent etisk process. Rent tekniskt kan jag säga att att skrapa de stora mängder, den gör man genom en del olika verktyg, men Instagram är ganska svårt att skrapa. Så den absolut bästa är... Det har blivit svårare. Det har blivit svårare över tid. De sätter in gränser och sånt. Så den absolut bästa sättet är om man kan programmera själv. Det finns olika libraries i Python, vad vi använder senaste. Men det finns också en verktyg som heter Instagram Hashtag Explorer, till exempel, som en forskare i Amsterdam har skrivit, som kan hjälpa mycket om man vill göra någonting som är lite mer småskaligt. Annas fråga var om ni har jobbat något med pedagoger eller med museianställda utställare för att vara med och medskapa utifrån den kunskap ni har tillskansat sig i forskningen, vara med och hjälpa till att designa de här fysiska utställningsmiljöerna. Det har vi gjort på lite olika sätt. Så dels har vi jobbat med museipedagoger, har vi jobbat för att ta fram, alltså det är mer att vi har jobbat att ta fram material som kan användas eller uppgifter som man kan ge till besökare eller skolklasser till exempel. Vi har skrivit en artikel om en skolklass som vi lät använda liksom de här verktygen för att dokumentera. Och då jobbar vi tillsammans med Naturhistoriska museipedagog. Och sen har vi också jobbat med tillsammans med Per på Naturhistoriska tidigare. För, ja, det var några år sedan nu som vi var med. När vi började titta på Instagram och se hur det användes, så var vi mycket på Naturhistoriska. Då jobbar vi tillsammans med dem för att liksom se hur kan vi ge tillbaka någonting till besökarna. Så som ett led i detta sen så gick de vidare på museet och utvecklade en skärm som sitter nu i lobbyn där besökarna kan titta på sina egna bilder som läggs upp. Så att vi har gjort en del sådana saker och kan tänka oss förstås att göra mer om det är någon som är intresserad. Bara en kort kommentar om det här. Att vi på museerna, vi vet ju väldigt bra på besökarna Pers kommentar var att det är så bra för vi vet så lite på museerna om vad besökarna egentligen gör. Ytterligare en fråga där.
frågan från Paul var, märker ni av de som ni har följt om huruvida de går vidare i nästa led och utforskar andra delar av museernas verksamhet, webb till exempel? Jag skulle vilja säga ja, men svaret är nej. Vi har inte riktigt kollat specifikt för detta, som man kan säga. Men vi har inte letat, efter det. Och det finns säkert andra metoder för, alltså då behöver man kanske mera följa upp det med intervjuer och fråga specifikt om det. Men i det som vi har tittat på så är ju inte det någonting som har kommit upp, att de gör det. Däremot så har vi ju sett en del exempel av att man använder alltså man söker information eller så här, så att när man står framför en utställning så kanske man googlar upp liksom namnet eller hur man ska stava någonting, eller har vi ju sett liksom att man tar reda på det, eller att man tittar på skyltarna och sen så googlar man ut efter det eller något sånt där. Så att det finns ju det, man använder ju telefonen som resurs för att komma åt andra saker också. Men just liksom museernas egna webbplatser har vi inte sett i det som vi har tittat på i alla fall. Det betyder ju inte att det inte förekommer, men det är ingenting som har kommit upp i alla fall i materialet. Mm. Några fler frågor? Alltså, jag tyckte den här bilden... Ja, förlåt, varsågod. Internationellt kan man läsa om att det är ganska många institutioner som ställer sig väldigt tveksamma till att många står liksom bara och fotar sig själva fram för museets ikonobjekt, om man säger så. Medan, vi har ju som sagt testat tidigare här på Naturhistoriska och Västerås museet. Och där har personalen varit så här lite tveksam ändå, kan jag säga. Har ni liksom några reflektioner kring det? Eller har det varit öppet och bra? Mm. Johans fråga är relationen, nu får jag hjälpa mig Johan, huruvida institutionen tycker det här är bra eller inte, är det det som är frågan? Ja, just den här kulturen av att folk springer kring gallerierna och fotar sig själva och det här motståndet och hur de då som faktiskt sysslar med selfies, de upplever relationen till institutionen. Ja, det finns väldigt mycket kritik kring folk som tar selfies, att det stör andra besökare, och selfie sticks blev en sån jättegrej när folk typ kastade italiensk marmor skulptur på golvet och såna grejer. Alltså det var väldigt, det var vissa olika som hände det. Men just i Sverige har vi inte märkt jättestor motstånd på samma sätt som man har sett i vissa museum som har förbjudit massa grejer och sånt. Och jag tycker snarare att det har varit ganska positivt. Eller jag tycker att under de åren som vi har hållit på med det här så tycker jag att, att vi har sett att museerna har varit väldigt öppna för det som besökarna gör, och att man har ändrat, alltså reglerna har ju ändrats under den tiden med man har tillåtit, eller man tillåter nu fotografering i mycket högre utsträckning, och att det finns ju många utställningar runt omkring som också har uppmuntrat på olika sätt att man ska ta en bild och att man ska använda en viss hashtag och sådär. Så att alltså, vi har inte gjort några intervjuer på det sättet liksom rent formellt sådär, men det som vi har sett tycker jag snarare visar på en ganska positiv och öppen förhållningssätt till selfies på det sättet. Nej, tankar. Jag tyckte den här kartan över rörelser och var man tar och hur man går tillbaka var jättespännande. För det finns ju någonting i, liksom, när man ska hålla på med skapandet av fysiska utställningar, så har man ju någonstans alltid en vision om att det ska bjuda in till lärande utifrån de erfarenheter som besökarna själva bär med sig. Och när man tittar på sånt så ser man ju vilka möjligheter det finns, och just det här serendipiteten på något sätt, att man går runt och jobbar, men också då med det här inslaget till online som jag känner är så här, wow, kul, positivt och verkligen ett lärande som museerna kan uppmuntra. Ja. Alltså jag tycker, som pedagogisk forskare själv tycker jag också, och jag har också varit museumutställningsdesigner, och jag tycker det är otroligt spännande. Och den jag är mest peppad på faktiskt är att den visar en alternativ till den gamla klassika att man mäter tid. Att liksom hur långt folk står framför någonting har någonting att göra med deras engagemang i
vad de tittar på. Alltså det här metoden ger ett sätt att komma åt vad folk är intresserade av och hur de är intresserade på ett mycket mer nyanserat sätt. Så jag tycker det är väldigt spännande för museerna att bara enkelt ta tag av vad folk postar online, för det visar otroligt mycket. Och det, jag vet i samtal med museer att det är ganska ofta att det är grejer som museerna själv förstår inte. Alltså om man går till naturhistoriska här som exempel, elefanten och blåvalen är de stora ikoner. Och det visst, det finns många bilder där. Men sen finns det andra bilder, mycket mindre och liksom mindre, alltså på utsidan skulle man säga mindre intressanta specimen. Och liksom då kan man ta tag av vilka grejer besökarna själv hittar som är intressant att vara för. Och sen kan man bygga på den praktik som museum. Så jag tycker det är, den är mycket viktig alternativ till tidsbaserad mätning. Ja, tack så jättemycket. En applåd. Tack.